Det här är Alex Isak och han är sämst på spelet. Eller i alla fall idag, för jag har dragit ner alla hans stats till noll, vilket gör att han är N-rated. Boy, what the hell, boy. Men idag ska jag försöka vinna Champions League med Isak. Vi ska spela oss hela vägen från gruppspelet till finalen. Och för varje mål, assist och vinst vi får så kommer Isak få poäng som vi sen kan uppgradera hans stats med. Men om Isak inte är 99-rated innan Champions League-finalen, då blir det konsekvenser för honom. Hörrni, om ni behöver coins till att uppgradera ert lag eller att öppna paket, gå in på Use and Buy. Det är de snabbaste och mest pålitliga. Dessutom har tjänster för andra spel, såsom Fortnite på sin hemsida. Så om ni köper någonting, glöm inte att använda min rabattkort SQUAR för 6% billigare. Första gruppspelsmatchen, och det är mot Inter. Vid det här laget så måste Inter hata oss. De blir alltid överkörda i sån här 0-99-videos. Men för det första, vi måste bara ha bollen till Isak och sen... Kolla passning. Kolla passning! Det där är magnifikt. Det där är 99 passningar minst. Jajks, Almiron. Ska vi låta honom göra så mot dig? hade ni tagit det där? Det hade inte jag. Jag tror att Newcastle, oironiskt nog, kan vara typ det sämsta laget vi har gjort en sån här 0-99-video. Offside. Det tog så lång tid för Isak att passa att han blir offside. Jag hatar dagens samhälle. Åh, oh, det där var perfekt. Det där var... Tonali, betta inte mot oss, Tonali, jag ber dig. Och sen Isak, Isak! Backpost! Falafel! Jättebra räddning, Sommer, vi hatar inte dig. Du är inte med på en lista nu, jag lovar dig. Okej. Okay. Och sen Isak, du är actually typ 3 meter lång. Bara in i boxen med dig, om du bara står i boxen så kan vi passa dig och så kan du göra mål. Precis så här. Imagine. Isak gjorde mål! Oh my, jag kan inte tro det just nu. I denna video så kommer varje mål vi gör med Isak räknas som 150 poäng. Varje assist han får räknas som 50 poäng. Och varje vinst vi får räknas som 100 poäng. Vi trodde inte på grabben idag, men han lyckades göra det. Fan, publiken, de har aldrig sett något liknande. Jag älskar passionen. There is passion, there is vision, there is aggression. 150 poäng till oss. Det tar vi rakt in i fickan, direkt, mannen. Nu behöver vi bara vinna matchen och helst göra typ ett solomål med Isak också. Bara för att demoralisa inte så möjligt, så mycket som möjligt. Inte ska gå härifrån idag med tårar i ögonen. Det är mitt mål. Den är vår. What the fuck? Okej. Okay. Nej, men vänta. Varför är Acerbi så mycket snabbare? Acerbi har 60... Vad är det med Acerbi i sådana här videos? Han är alltid så mycket... Acerbi har 90 pace. What? Imagine. No flipping way. Okej, okay, Acerbi actually... Nej, men... Kraft med passningen till... Ja, jag tror att Kraft också är N-rated. Ärligt talat. Om vi släpper in ett mål nu så är det faktiskt sämst på jorden. Vi behöver bara försvara detta. Tonali, betta inte emot oss nu. Betta inte emot oss. Betta för oss. Stabila händer. Det där är 100 poäng till för vinsten. Tack så mycket. En stabil debutmatch från Alexander Isak, måste jag säga. Vi har 250 poäng att koka med. Pace måste upp. Pace direkt. Om vi lägger typ 80... på acceleration och sen på maxfarten typ 60, för accelerationen är viktigare. Sen det hade också varit lite nice med rörlighet, typ 69 måste bli. Vi har 41 poäng kvar, låt oss lägga det på uthållighet så han inte är död efter typ 20 minuter. Andra gruppspelsmatchen är mot PSG och just nu är Alexander Isak 7-rated. Det som är lite busigt i denna matchen är att jag tror att detta PSG-laget har Neymar och Marco Verratti och sådär. Det är inte uppdaterat, så jag ber om ursäkt för det, boys. Hold up. Okej, men vad kokar vi? Vad kokar... Det där är kallt! Nej. Vem fick fot på det där? Det där måste ha varit Sven Botman, för han är ute ur laget nästa match. Nope. Det är Kär. Du är härmed sparkad. What the f... Mamma... det här är... Ironiskt nog var det typ Isaks första mål där matchen också. Det såg exakt likadant ut, men liksom... En passning. Isak, för fan, alltså, men du... No way.
Domaren, du kan inte blåsa, du kan, alltså, den här domaren! Straffar blir det. Och jag är så redo för detta, hörni. Ska vi, vad är Isak? Ska han få ta först? Han får ta första, det får han göra, han får göra det. Jag säger så här, om Isak sätter den så räknas det som ett mål, men Neymar måste gå höger. Vänta, varför står det att vi har missat den? Varför står det att vi har missat den? Jag går och sätter dessa straff med Almirol, men jag förstod fortfarande inte hur det stod att Isak hade missat första straffen, för jag hade inte ens skjutit ett straff med honom. I alla fall, Fabian går för nästa straff. Som tur är så räddar Pope den. Det är Trippiers tur, han är 85 rated och han missar. Vidare till deras högerback. Jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte. Tonali och Asensio skjuter varsin straff, de sätter båda två. Sen är det Anderssons tur att skjuta och han sätter den, vilket betyder att om vi räddar denna straffen mot Ramos, så går vi vidare. Alla dagar i veckan. Men jag... Efter det så kliver Kraft upp för att skjuta straffen och han... Det är nu upp till Zaire Emery. Om han sätter den så går PSG vidare ur gruppen. Och egentligen vi också, så det spelar ingen roll. Men... Enastående 150 poäng har vi att lägga på Isak. Vi gör så här. Vi ökar skottkraften till 75. Och sen så lägger vi 75 på dribblingar. Så kör vi. Och nu så möter vi Barcelona såklart, för vi är i Group of Death. Så denna matchen kommer jag ge Alexander Isak en bonus på 300 maffiga poäng om man lyckas få en hattrick. Och i denna matchen så är Alexander Isak 20. Det hoppar från 7 till 20. Okej, okay, ej. Isak, for fuck's sake, vakna! Första hörnan, okej, vänta, vi måste koka med detta faktiskt. Vad fan är han? Han är där borta, vad gör Isak där borta? Så här. Ja men så byter den, den byter automatiskt! Isak, du vet vad du ska göra. Isak, du är längre än Kunde. Du är det. Nej men för fan, alltså. Ja men alltså jag orkar inte, jag... Bror, hur pass vi... Oh my god, jag offrade ett mål för Isak och han missade upp. Ah, jag hatar dig. What the f... Nej, Isak, du kan inte. Straff, straff! Okej, okay, vi tar en straff! Nej, var inte skadad, jag ber dig Isak. Jag ber dig! Så här gör vi Isak. Ja! Okej! Okay. En timme in, vi har första målet Isak. Det där är viktigt, det där är så viktigt mannen. Vi behöver två till, kom igen nu. What the hell är det som... Okej, okay, vi har 10 minuter på oss, 10 minuter till, 10 minuter, okej, okay, vi hinner, jag är på svär på allting. Nej. Okej, vänta, no way. Isak, du kommer... Ah, jag fick ont i huvudet av det där. Jag fick riktigt ont i huvudet av det där. Jag fick en migrän. Det där är så passande. Bra, Isak. Bra där. Men dessutom har vi 850 poäng från den matchen för en bonus på 300 plus 150 per mål gånger 3 plus 100 för en vinst. Ska vi bara maxa alla dessa frontstärsen? Det känns som att de är viktiga. Balans, boom. Reaktioner, boom. Vet du vad? Vi drar bara upp hela denna sidan, ärligt talat. Boom. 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 Och sen, vi har glömt fel foten. Det kanske har cancelat ut några mål, jag ska inte ljuga. Och sen är det styrkan och spänsten, boom. Så nu har vi runt 350 poäng kvar att maxa. Jag vill dra upp avslutet. Hur kan den inte vara maxad? 99 direkt. Det här var så viktig match. Positionering också väldigt viktig. Och sen sist... uthålligheten drar vi upp till max och långskotten maxar också. Det är alla poäng. Och nu åttondelsfinalen. Det är dags att möta Real Sociedad. No offense, men jag har ingen aning om hur Real Sociedad kom till åttondelsfinalen av Champions League. Ey! Respekt, though. I denna matchen så är också Isak
68, det är så... Vänta, va? Han hoppade från 20 till 68 på en match. Boys, Isak hoppade från den svåraste spelen vi gjort någon sån här video på till typ den bästa, ärligt talat. Isak hade direkt, boom, ni vet vad vi vill ha. Nej. Wow, vänta, jag snackade jättemycket. Oh my god, Sociedad. Okej, lugna ner. Jag skojade bara när jag pratade i början. Jag skojade bara. Det var bara på skämt. Jag skojade actually bara. Kan vi lugna oss? Herregud. Bra. Kom in. Åh, det där är så... Fuck, kolla skottstyrkan på den där killen alltså! Jesus Christ! Bra, 1-0. Boom, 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 boom. Fuck. Isak, det var Prime Barcelona där en sekund. Och sen bara måste du komma in med din dåliga touch. Wow. Nu börjar känslorna komma fram, Pau Torres. Eller vad känner vi, mannen? Kan Isak ta denna? Vänta lite. Nej, jag vet inte riktigt om det, alltså. Postbar challenge! Bro, for real då. Vi kan ju bara inte få ett mål denna matchen. Det räcker ju inte alls. Kraft, kom igen, vi behöver åtminstone ett till. Annars så pratar jag... Isak, vad fan? Alltså, okej, vi boostar passningarna direkt. Jag hatar honom. Nej. Mål från Isak och en vinst gör att vi bara kan boosta honom med 250 poäng. Så vi tar och lägger 80 på kortpassningar, 80 på volley. Och sist bollkontrollen, den ska upp till 90 direkt. Men det är i alla fall dags för kvartsfinalen och vi möter Arsenal. I denna kvartsfinalen mot Arsenal så kommer jag ge Alexander Isak en bonus på 200 poäng om man lyckas göra ett långskottsmål. Vi börjar faktiskt närma oss. Vilken är Isaks rating nu? 83, okej, okay, det är så bra. För det är nästan hans verkliga stats också. Isak. Hoppa. Hoppa! Fel av mig. Jag ber om ursäkt. Fel av mig. No way att vi släpper in ett mål för det där. Hallå, jag trodde inte det var så farligt läge. Jag ska inte ljuga. Jag hatar typ att se Arsenal i Champions League. Det känns bara som att det inte passar liksom. Isak är... Sänk dem. Jag vågar inte ta långskott. Det är 1-1. Perfekt läge. Och sen en sån. Och sen en sån. Isak! Oj! Bonusen direkt till honom. Direkt! Det är därför vi boostade passningarna. Det är det jag säger till er, boys. Det är det jag säger till er. Jag har sagt det till er. Hur många gånger har jag inte sagt det till er? Ha? Hur många gånger har jag inte sagt... Joel Linton. Va? Nice. Det där är så fucking mål. Oh my god. Sättet han kontrollerar den på bröstet, tar ner den och sen bara okej, han kontrollerar inte alls med bröstet. Men det där är vackert mål. Och vi boostade inte ens volleys. Han har fortfarande typ ett i volleys, tror jag. Så det märker ingen sens alls, men tre mål, 350 gånger 3, 450 plus 200 poäng för att det var ett fint långskottsmål. Det är 650 plus vinsten 750. Boys, är dessa videorna för lätta eller någonting? Kommentera om vi ska ha någon typ någon minuspeng, om vi lyckas släppa in något mål eller någonting. Kommentera om vad ni vill se, boys, för det här är löjligt lätt. Det finns inte så mycket annat vi kan göra än att bara maxa det som inte ens är rört. Nickprecision 99. Ja, vi tar inlägg också. Skruv, frispark, långpassningar och penalties, varför inte? Och sen har vi lite poäng till som vi kan lägga på dessa två. Och det här, om man inte är typ 95 nu vet jag inte vad. Vi hoppar vidare till semifinalen. Och semifinalen är såklart mot Manchester City. Japp, yep. Vi möter City i varenda sån här video. Jag tror typ aldrig vi har gjort har vi mött City. De är jobbiga. Men vet du vad? Innan jag vill kolla Isaks rating vill jag känna på honom först. Jag vill känna och klämma lite. Varför kan vi inte få bollen till Isak? Kom igen, City. Kom igen nu. Det är inte så viktigt. City, varför går Håland ner i försvar? Bra. Och sen Isak här.
Ja. Och sen bara dräm den. Okej, jag gissar, han är typ 92. Messis peak rate är 92. Det här är god, Isak, det här är, du är för bra, mannen, vet du det? Om det här hade följt i en straight linje i enligt prognosen och det inte hade varit en max på 99, då hade han blivit typ 102 rated den här videon som FC Mobile. Jag borde börja spela det faktiskt. Det borde jag göra. Okej, Rodri, vad ska du koka här då? Vad ska du koka? Ja, du droppade kryddorna. Feoden. Jag har ont i feoden. Seriöst, jag bryr mig inte. City kan göra 3 mål på oss. Vi har Alexander Isak 94 rated. Det här är hans prime. Det här är vad Alexander Isak kommer vara om 4 år ungefär. Vi behöver bara få upp bollen till honom. Det är det svåraste. Kolla. Oh my god. Jag har sett tillräckligt. Vid det här laget, jag har sett tillräckligt. Vi behöver inte se mer, boys. Vi behöver inte se mer. Kolla där. Sluta, lägg av. Ja, det här är så över. Den här videon är så över vid det här laget. Kolla, vi kan göra lite sånt här. Och sen så kan vi göra lite sånt. Och sen kan vi göra lite sånt. Och sen bara bam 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 bam. Bam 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 bam. Jag vet inte varför jag ville bara göra så här. Jag vet inte varför jag gjorde så. Jag bara känner för att vi har redan vunnit ändå. Jag älskar när Luis Suarez är domare. Det där är 4 mål för Isak. Så 4 mål för Isak, det är 600 poäng plus en vinst, det är 100 poäng. Vi har 700 poäng att koka med. Jag menar, vad behöver vi ens? Jag vet inte ens vad vi behöver dra upp mer. Dribblingar antar jag. Vid det här laget kan vi kan bara maxa allting, literally. Boom. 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 Vi tar alla dessa. Boom. Boom. Jag känner mig som ett barn i en godisfabrik. Och sen, vänta, literally. Oh my god. Allting är utmaxat. Och vi har typ 400 poäng kvar. Vi behöver inte ens max. Jag tror att vi har vunnit denna utmaning. Jag tror att Isak är den bästa vi har haft i någon sån här video. Jag kommer aldrig få en lika bra som Isak igen. Det här är sista gången. Men när ni trodde att videon skulle vara som lättast, så blev den svårast. För i finalen möter vi Real Madrid. Men dessutom har jag gjort Real Madrid helt steroid påverkade. Vi har dragit upp alla deras stats till typ högsta. Det här kommer vara den svåraste matchen. Varför ser vi klipp av saker som inte har hänt än? Det här är från matchen, men jag har inte ens spelat den än. Hur kan vi se? Och såklart måste Isak vara 99 rated. Det är faktiskt omöjligt att han inte... Han är 99 rated. Han är 99. Det här är crazy, boys. Så vi möter Prime Real Madrid. De har sina bästa stats någonsin. Det här är som Real Madrid blir coachat av Ronaldo i Zidane. Vad är som händer? Vad snackar jag om? I alla fall, om vi tappar bollen en gång så har vi basically förlorat. För då kommer Real Madrid bara springa ner mig och bli skjuten. Nu har vi förlorat. Mamma mia. Okej, Vinny, okej. Jag trodde jag höll på att vinna bollen en sekund där. Okej, bra, kraft. Okej, Isak, nu behöver du bara springa, literally. Du har 99 pace, du outpacear alla. Om inte Rudiger finns där, för såklart är han ett monster. Literally, gör jag ett enda misstag denna matchen så har vi förlorat. Jag får aldrig dra upp mittbackarna. Alla måste stanna hemma. Och den enda som ska upp är egentligen Isak. Det är typ allting. Okej, här. Boom. Och sen, first touch. Vilken räddning, Courtois! Fullt möjligt, boys. Det är actually fullt möjligt. Vilken flipping tackling! Jag är så glad att jag inte tog ut kär. Jag är så glad, mannen! Nej. Vi behöver bara försvara hörna. Det är liksom halvlek inom. Okej. Såklart har Vinny i bollen här också. Vi behöver bara försvara. Han kommer inte passa. Han kommer bara dribbla. Han kommer inte passa. Bra. Kom igen nu. Sista. Bara ut med den. Vinn. Passa. Passa kan man vinga. Slå in den. Ja, det är bra, mannen. Och sen så vinner vi den. Kom igen nu. Domaren, blås. Domaren. Blås inte. Okej. Hallå, vad fan? Vad är det med...
Isak! Bra! 1-1, kom igen nu. Jag vet inte, vad gjorde Eddie Militao så långt fram? Han är literally kovaktade. Isak tar sig förbi dock. Det är alla dagar i veckan, Boy ain't no way, boy. Det där är, jag tror inte vi hade en till hundradel denna matchen. Det där är sista som händer. Åh, jag hatar att möta Real Madrid. Åh. What? Varför stannade Real Madrid typ? Visst såg det ut som att Real Madrid bara gav mig ett gratismål? Vänta, vad är det som hände? Vad ska de göra? Vad ska Real Madrid göra? De har alla spelare i försvaret. Vad ska de göra om vi bara håller bollen här? Imagine att kolla på en Champions League-final och se detta. Det är... Okej, 15 minuter kvar. 15. Vi måste bara vinna bollen och sen bara hålla den. Det är typ allting vi behöver göra. Bra. Och sen nu bara håller vi den. Alla kommer gå bak som ni ser. Kolla, vi kan bara hålla. Vad gör Real Madrid? Deras taktik är fett konstig. Kolla, de pressar inte ens. Bror, Ancelotti, mannen, tänk om. Jag tänker inte ta några risker. Jag vet att Real Madrid kan skjuta från typ halvplan och göra mål med de här inställningarna. Joselu. Tonali Newcastle vinner Champions League på time wasting. Hur rimligt är det dock att Isak gör mål i typ 90:e minuten, sen gör mål i 93:e igen? Är det Kär som får lyfta bort? Jag hoppas inte att han får lyfta trofén alltså. Åh, det är Trippier. Ey, han var ändå riktigt bra. Jag hoppas att... Vänta, Isak måste väl ändå vara där framme. Han får stå bredvid. Isak, man, vi lyckades med utmaningen. Isak är 99-rated. Och vi vinner Champions League med honom, boys. Har ni tittat om den här videon får ni jättegärna tumma upp den. Det här är dagens kommentar. Tack så jättemycket för att ni kommenterar och prenumererar allt det där. Vi borde ha nått 60 000 prenumeranter just nu när den här videon är ute. Så tack så jättemycket för det. Vi kommer ha en livestream på 12 timmar väldigt snart, boys. Men tills dess, jag har varit Skoar. Ha det så jättebra, Europa. Och... Hej då, jag älskar er.